Familjen var på väg hem när plötsligt, från ingenstans, kom en oväntad snöstorm som blockerade deras väg. Då kom Michelinmannen med Michelin Easy Grip Composite snökedja för att få dem säkert tillbaka på vägen igen. Michelin Easy Grip är lätta och enkla att montera. De erbjuder fantastisk dragkraft och kontroll på snö för en säkrare resa. Michelin, en bättre väg framåt.